Hej vloggen, doktor vlogg igen. Jag kan säga att jag vill bara påminna er om att prenumerera här just på min kanal och även på min och Tindras kanal här just. Egentligen ska jag göra vloggen nu egentligen, för jag ska spara sen till, ja, det är jag inte tänkt på, men i alla fall, det är bara att säga att jag glömde bort att säga igår att att inte ni ska glömma att gå in på min kanal. Att jag kommer säga så här att jag tog bort 2 videos som jag gjorde bara för att det var väldigt långa. Alltså jättelånga stycken på den här. Så det är därför som ni vet det tittare. Men så glöm inte att prenumerera på min kanal. Och dessutom kommer vi vlogga idag och imorgon och på fredag och lördag och söndag såklart och andra dagar såklart också. Men vi kommer vlogga varje dag och varje tid och varje timme och hela tid. Så och varje timme och hela tid. Så ni får, glöm inte det. Alltså jag ska gå in till ett annat område och spela biljard snart med Tindra. Så glöm inte att prenumerera bara. Jag kan säga egentligen, glöm inte det. Så vi syns sen, jag kommer vlogga idag, imorgon och på fredag och lördag och söndag. Så glöm inte det. Så gå in på klockan och prenumerera direkt. Så vi syns nästa video. So, bye.